Olika sätt att skriva i formella texter. Jag vill ge dig lite tips på olika fraser som du kan använda när du skriver en formell text. I en formell text är det bra om du kan dela in texten i olika bitar så att den som läser lätt kan förstå vad det är du vill och vad du anser och tycker, din åsikt. Och då är det bra att använda olika tydliga fraser. En formell text är en text till någon som du inte känner så bra. Kanske en arbetsgivare, kanske en rektor eller kanske en insändare i en tidning där många människor ska läsa om dina åsikter. En informell text, det är en text till en vän, en text till en kompis. Men en formell text, det är det vi ska jobba med nu. Nu kommer det viktigaste som denna lilla filmen handlar om, och det är de olika fraserna i den här texten. Hur du kan använda de olika fraserna, vilka fraser som är bra att skifta mellan, att variera mellan, att använda. Du ska dela upp texten i olika bitar. Det ska vara ordning och reda. Du ska inte bara skriva alla argument och åsikter efter varandra. Det kanske är jättebra åsikter, men du måste ha ordning och reda. Du behöver fraser för att visa att nu kommer nästa argument eller nästa åsikt. Och nu kommer mitt sista argument eller min sista åsikt. Och då är det ganska bra att börja med för det första. Och sen kommer ett verb efter. För det första vill jag påpeka att det kommer en bisats. För det första anser jag att bisats. För det första blir skolan inte. För det första kan man inte. För det första tror jag inte att. Och där kommer också en bisats. Och då kommer nästa sak sen. För det andra brukar man inte. För det andra vill jag visa på problemet med. För det andra kan ingen komma. För det andra måste vi alla. För det andra tycker jag att. Och alla de här orden som kommer på första plats här, de är alltså ett plats ett ord och det är därför verbet kommer precis efter. Och då är det bra att ha tre saker, så då kan man fortsätta med för det tredje tror jag att. För det tredje måste alla försöka, för det tredje blir problemet inte. För det tredje tycker jag att, för det tredje anser jag att, och man tar ju olika verb så man skriver inte samma verb efter för det första, för det andra, för det tredje. Inte för det första tror jag, för det andra tror jag, för det tredje tror jag. Nej, man ändrar verb, varierar. Nu kommer ett annat ord. Detta är istället för det första. Främst och först. Och det är också ord som kommer på första plats och alltså verbet direkt efter och sen subjektet. Främst rör detta. Främst tycker jag att. Främst tror jag att. Först vill jag berätta om. Först måste vi prata om. Först måste man. När man sen fortsätter efter först och främst, då kan man istället använda det här ordet när man ska prata om nästa sak. Dessutom.
Det är ett väldigt, väldigt bra ord. Och det är också ett ord som kommer på första plats, alltså måste verbet komma precis efter och sen subjekt. Dessutom kan man inte, dessutom betyder alltså samma sak som också. Men också kan inte komma på första plats. Också kan bara komma på satsadverbialsplatsen. Men det här ordet kan komma både på satsadverbialsplatsen och först. Därför är det mycket bra att använda. Dessutom anser jag att, här är det så fort det står att, så är det oftast en bisats som kommer sen. Och då måste man alltså ha ett subjekt efter att. Dessutom försöker man alltid att, dessutom ska alla försöka att, här är andra ord som man kan säga som, om man vill, när man vill fortsätta med nästa argument. De betyder också samma som dessutom. Jag vill också betona att, ni ser här, kommer också på satsadverbialsplatsen. Och det är också ordet även. Och det är också på satsadverbialsplatsen. Så de här betyder samma som dessutom. Jag vill också betona att Sverige, man måste också försöka att barnen, jag tror också att familjerna, jag anser även att man, betyder samma som också, precis samma faktiskt. Jag vill även påpeka att alla skolor ska, jag tycker även att samhället, och här är fler meningar med också och även. Jag vill också betona vikten av. Jag vill också försöka att hjälpa. Man kan säga jag vill också försöka att hjälpa. Och då är det att som har ett infinitiv efter sig. Att plus infinitiv. Men just på verbet försöka så kan man ta bort att. Och då blir det bara försöka hjälpa. Jag vill också försöka hjälpa. Jag vill också åka till. Jag vill även förklara min inställning till. Det kan även behövas hjälp från. Det måste även komma fler. Och sen kommer det som du ska göra till sist. Det första sättet så sa vi för det första, för det andra, för det tredje. Det här andra, då kan man ändra mer. Men vi skrev först eller främst och sen skrev vi dessutom eller också och även. Och sen kommer detta då som den sista grejen. Och då kan man säga slutligen och till sist. Och det är också ord som kommer på första plats och som har verbet efter sig och sen subjekt. Slutligen vill jag beskriva. Slutligen hoppas jag att. Slutligen tror jag att. Till sist önskar jag. Till sist kan jag bara hoppas att. Till sist skulle jag vilja säga att. Så den här lilla videon vill ge dig de här fraserna som du ska använda när du delar upp texten i olika bitar. Och för varje bit, den första, och sen kommer den andra saken, och sen kommer den här sista saken. För varje bit tar du ett nytt stycke, tomrad emellan, så blir det ordning och reda på allting.